Jag vill bara säga det först, Ulf. Jag vet inte hur många av er har sett Ulf och hört honom tidigare, ska ni lyfta i hand. Ja, ganska många av er, men inte alla. Kan du bara kort presentera dig, Ulf? Vem är Ulf Kahn? Ja, vem är Ulf Kahn? Ulf Kahn, han är född i Skåne. Konstigt, va? Född i Helsingborg. Mina föräldrar kom hit till Sverige som flyktingar. Min pappa lyckades undfly nazismen i Tyskland precis innan andra världskriget bröt ut. Han kom faktiskt hit 24 augusti för några dagar sedan, 1939. Och min mamma hade inte sån tur. Hon genomlevde förintelsen och kom till Sverige sommaren 1945. De träffades i Skåne, gifte sig, 3 barn, 7 barnbarn, 6 barnbarnsbarn. Så familjen lever vidare. En ganska traditionell judisk uppväxt. Det judiska och Israel var mycket, mycket viktigt. Det var ett viktigt val för dem att ge oss det judiska i form av traditioner, berättelser, kultur. Ja, allt det som är det judiska, som är ganska mycket. Så det har varit viktigt för mig och sen för min fru och vår familj i våra liv, att ge till våra barn, att ge vidare detta. Därför, och det är ju det som är hemligheten bakom den judiska överlevnaden genom allt som har hänt genom årtusenden. Det är att vi verkligen, vi är väldigt envisa. Vi ger oss inte, även om våra fiender försöker få oss att överge vår tro eller tradition eller historia och så vidare. Och vi har också, lägger väldigt stor vikt vid våra barn och vi att på pedagogiskt kloka sätt förhoppningsvis få dem att känna stolthet över sitt arv. Vilket ju blir ännu viktigare när vi lever nu i, det är inte så länge sedan förintelsen ägde rum. Och det skulle ju kunna få många judar att överge det judiska, att känna att det här är ingenting värt. Det kostar oss för mycket, det är för mycket plåga. Det är bättre att lämna och vi blir vanliga människor, vad nu det är. Då blir det ju naturligtvis ännu viktigare att stå fast vid vår historia och det Gud har gett oss. Och det land Gud har gett oss, inte minst. Så jag kan lägga ut texten hur länge som helst, som du vet. Men, ja, men jättefint, Ulf. Vi som har förmånen att följa dig på sociala medier, vi ser ju att du är väldigt aktiv där. Du skrev nyligen just om det du nämnde, att din pappa var 18 år. Han var den enda sonen som de ville rädda och han kom till Sverige. Han var enda barnet. Enda barnet, ja. Ja, inte bara enda sonen, enda barnet. Men han fick aldrig träffa sina föräldrar igen. De omkom i koncentrationslägerna. Jag brukar säga att de mördades, men mördades. Det är rätt. Ja. Och din mamma, som du berättade, kom hit då efter att hon hade genomlevt och överlevt förintelsen. Jag minns att Göran var nere i Helsingborg på en Israelkonferens för jag vet inte hur många år sedan. Det var någon som påminner mig här om det. Och, men det var någon gång på 90-talet, ja. Det var också första gången jag träffade, ja, Ulf Kahn. Och då minns jag när du kom ifrån den konferensen. Det som berörde dig kanske allra mest, det var det vittnesbördet du gav om din mamma och den här marschen när de skulle liksom lämna lägret och hon bad dem att de skulle skjuta henne. Men då så sa soldaten att eftersom du vill dö så måste du leva. Och hon kom till Sverige och du växte upp med det här. Det stora med det mötet var också faktiskt att det var första gången mina föräldrar satte sin fot i en kyrka där det var ett möte. Det vill säga att vara turist och gå in i kyrkan och en sak. Men här var ju ett möte som Israels vänner ordnade i Pingstkyrkan i Helsingborg. Mm. Och jag sa till mina föräldrar, jag tror ni kan tycka att det här är ganska ett bra möte, ett trevligt möte. Så det var inte bara första gången vi träffades. Det blev faktiskt väldigt viktigt för mina föräldrar också, som för första gången faktiskt förstod att... Därför att många judar förstår ju inte vad kristendom eller kristen tro är och vet inte var kristna egentligen står i relation till judar och Israel. Och det är ju inte konstigt, för att ärligt talat är ju många kristna, ni är ju splittrade, va? Jag vet var ni står, men ni vet ju precis som jag att många kristna står på en helt annan fot, hur konstigt det än är. Och är man då jude och har den bakgrunden som mina föräldrar hade, då är det ju inte lätt att förstå vad någon kommer fram och säger att de är kristen. Vad betyder det? Mm.
Det vet man inte då som jude. Och många av dagens yngre och medelålders judar vet ju inte heller. Någon träffar en som säger att de är kristen. Jaha, vilken typ av kristen då? Betyder det att du gillar mig eller inte gillar mig? Så det är knepiga saker ibland det här. Men du har många vänner bland de kristna nu. Du är nästan... Jag har fler kristna än judiska vänner. Du är nästan mer ute i kristna sammanhang än i judiska. Ja. Jag vet inte, idag är det ju lördag. Det är ju din sabbatsdag. Ja. Har du hunnit med att vara i synagogan? Finns ingen bättre plats att vila än mer. Har du varit i synagogan idag? Nej, det har jag inte. Jag har bett hemma. Men fredagkvällen är väldigt viktig för er. Fredagkväll är viktig. Då äter vi middag, vi tänder ljus. Vi läser välsignelse över bröd, över vin. Det är ju en väldigt fin och mysig ceremoni. Som och det firar väldigt många judar även om de är sekulära. Ja, precis. Det är det som är så märkligt. Att, nu ska vi inte gå dit än, men om man tar en man som Theodor Herzl som låg bakom den sionistiska rörelsen i slutet på 1800-talet så var han ju en totalt sekulär jude. Men han var den som kämpade för en judisk stat. Det säger ju allt om hur konstiga vi judar är. Sen grundade han inte det på någon tro på Bibeln. Han hade andra argument för varför han ville att Israel skulle finnas. Men Gud använder ju människor på olika sätt. Och han använde Herzl på sitt sätt. Som kanske inte Herzl då höll med om. Men det spelar ingen roll. För att vi uppnådde det vi ville. Du är ju svensk medborgare. Du är född i Sverige. Och uppväxt här. Du har valt att inte flytta till Israel och bosätta dig där. Men inte än. Inte än. Du är ju 58 år så du har ju tid på det kanske. Vad betyder Israel för dig om du ser kontra detta att du är svensk medborgare? Vad betyder Israel? Vilken plats har det i ditt liv? Ja, men Israel är mitt liv. Det betyder inte att Sverige är oviktigt på något sätt. Men det är bara att titta på min familjs historia och på alla judars historia så ser vi ju vad det hela handlar om. Att min pappa kom till Sverige när han lämnade sina föräldrar i Tyskland eller de lyckades få ut honom, då visste han inte ens vilket land han skulle komma till. Och så blev det Sverige. När min mamma räddades utanför Lübeck var det då i maj 1945 och så låg hon på sjukhus och sen skulle hon komma någonstans. Och hon visste inte heller att hon skulle komma till Sverige. Han råkade komma hit, hon råkade komma hit. De träffades, de fick familj. Man kan alltid säga att Gud är med och styr naturligtvis. Men jag bara menar att vi har ett ursprung där vi kommer ifrån. Och det vet vi alla som är troende vad det är. Och vi har också ett mål dit i meningen att vi ska. Och det är precis samma plats. Och det är självklart att det blir ju den platsen något speciellt. Det är inte bara det här lite platta kan man säga som att jag föddes här och så lever jag där och så dör jag där. Det här är liksom större än så. Jag vet inte om jag kan sätta ord på det på något bättre sätt, men ni förstår ju säkert ni som är här att vi tackar för det. Och detta att Israel har kommit att komma till igen som blir till som en modern stat. Det är ju obetalbart och att vi får leva när det händer, det är. Nu har du ju också förmånen att få jobba för Israels sak hela tiden. Men man vänder mig till Göran här också som är uppväxt i ett pingsthem där Israel ändå betyder väldigt mycket för oss när vi växte upp. Vi är ju med i ett sådant sammanhang som egentligen hela vägen har älskat Israel och sett dess betydelse, både det profetiska och det historiska. Vad betyder Israel för dig, Göran? Ja, Israel är ju Bibelns hemland. Det är det judiska folkets land. Och det är ett land som är omnämnt hur många gånger som helst i Bibeln. Många gånger när Bibeln beskriver judarna så säger ju Bibeln Israels folk och Israels Gud. Och, så det är en enorm, tror man på den här boken så upplever man ju att det är en enormt stark koppling till Israel, och då blir det från mitt hjärta också till Israel. Sen får jag, vill jag också säga med tanke på att 2000 år var ju judarna borta ifrån Israel, och just detta att Israel har återuppstått i vår tid, för mig är det ett bevis på Guds suveräna förmåga att gripa in i världshistorien. Inte bara att han
Vi ber ju till Gud att han kan hjälpa oss som enskilda, men han kan också gripa in och påverka världshistorien. Och det tycker jag Israel är ett väldigt starkt bevis för. Och idag så ser jag ju Israel som ett centrum i de profetiska skeendena som Bibeln talar om för vår tid. Mm. Jag går tillbaka till dig, Ulf. Berättade din mamma för den unge pojken om sin upplevelse i förintelsen? När fick du liksom veta det? Nej, hon pratade inte särskilt mycket alls om det förrän faktiskt de senare åren, eller senaste kanske 10 åren. Mm. Innan hon gick ju bort i maj i år. Nej, men det är ju naturligtvis ett sätt att skydda sin familj och skydda sina barn. Man vill inte berätta hemska saker man har varit med om. Men det tror jag inga föräldrar vill. Vad man än har varit med om så vill man ju ge sina barn en lycklig barndom. Sen är det ju svårt att hålla sånt där hemligt. Jag menar, man förstod ju, hon hade mardrömmar. Det var, hon hoppade till vid varenda plötsligt ljud. Vad säger det handlar om, en telefonsignal eller något annat. Det var aldrig tal om att se något, dök upp något våld eller någonting på en nyhetssändning eller någonting, så skulle man byta kanal eller stänga av. Så att det var ju inte så att man inte förstod. Nej. Och naturligtvis att umgänget bestod ju av likasinnade. Mm. Men jag förstod aldrig riktigt förrän jag blev tonåring och lite senare. Egentligen, jag visste inte ens var hon var ifrån. Jag skrev en uppsats efter att vi hade varit i Israel en sommar. Mm. Och så skrev jag om resan. Man kommer tillbaka till skolan, ska man berätta om sitt sommarlov. I alla fall gjorde man det på min tid. Det var någon gång på mellanstadiet, och så skriver jag någonting om att vi var i Israel, och så ska jag skriva något om mina föräldrar. Och så skriver jag att båda mina föräldrar är från Tyskland. Ja, jag visste alltså inte ens var mamma var född. Oj då. Förrän senare. Men när jag började fråga, då det omedelbara reaktionen var ju att nej, det finns ju många böcker och filmer, och du kan läsa där och se det. Och det tog en del år att försöka få henne att förstå att hon inte sårar mig genom att berätta en del. Jag menar, jag behöver inte veta alla plågsamma detaljer. Det har aldrig varit intressant. Men jag visste ju inte ens vad hennes föräldrar hette. Eller att hon hade haft 2 bröder. Mm. Eller hennes mor och farföräldrar. Var hon gick i skolan. Alltså det här alldagliga ville jag föra vidare. Jag tycker det är väldigt viktigt för alla, inte bara för mig eller för oss. Jag tycker alla ska föra vidare sin släkt och sin familjs historia. För det säger något om vem man själv är. Mm. Och det tycker jag man kan se, nu blir det väldigt detaljerat här, men om man tittar på min familj idag, på hur vi syskon är och våra barn, alltså det är inte svårt att se kopplingar bakåt. Nu när jag vet, när mamma till slut berättade om sina bröder och hur hon var och hur de var och vad de gjorde och hur hennes föräldrar var och så vidare. För det var det jag var ute efter naturligtvis. Det är ju ett gammalt talesätt det här, att en människa lever så länge hon är ihågkommen. Och om ingen berättar om hennes bröder eller hennes föräldrar, hur ska de komma ihåg dem? Då blir de ingenting. Va? Så det var det viktiga för mig. Om vi går 40 år tillbaka i tiden. Idag leder du ju Förenade Israelsamlingen, och du är ledare för det arbetet och väldigt engagerad. Men för 40 år sedan, då tog du väl studenten ungefär 40 år sedan. Den 18-årige Ulf Kahn hade då drömmar och visioner för framtiden. Har någonting av det som du då drömde om slagit in i ditt liv, eller blev det en helt ny bana för dig? Ja, vad drömde du om när du var 18-19 år? Det är svåra frågor. Ja. Ja, i judisk tradition är det alltid viktigt med utbildning och bildning. Mm. Och det finns ingen motsättning mellan det och en religiös tro eller en tradition. Därför att ska vi göra världen bättre, så är det lättare att göra den bättre om vi förstår den och har kunskap och kan göra vårt för att göra den till en bättre värld för alla människor, inte bara för oss utan för alla. Så att bildning och utbildning har alltid varit viktigt. Så det ville jag naturligtvis efter gymnasiet. Bilda mig, utbilda mig, åka till Israel åtminstone ett tag. Och sen känna efter och se. Och sen så småningom, jag hade inga
vansinniga drömmar så, utan utbilda sig, få ett jobb som passar för mig och bilda familj, och det, att det helt enkelt skulle leva vidare. Jag tror inte jag hade några mer spektakulära. För du gick ju på universitetet alltså. Efteråt och läste juridik och statsvetenskap och företagsekonomi. Så det var väl lite den inriktningen som du trodde skulle bli ditt liv. Ja. Och ibland är det ju så, som ni vet, att man blir ännu mer bestämd när man möter motstånd. Mm. Och så var det ju på universitetet när jag till exempel i statsvetenskap skulle skriva en uppsats, och då ville jag skriva om Libanonkriget 1982 ur ett israeliskt perspektiv, vilket min professor sa nej till. Det fick jag inte lov att skriva om, sa han. Varför då, frågade jag. Nej, det finns inte tillräckligt litteratur. Nu var inte det här en doktorsavhandling, det handlade om en vanlig uppsats. Så att man har ju känt på en del som skenbart förklarligt motstånd mot saker, men jag tror inte någon hade fått nej till att skriva om en annan liknande konflikt eller någonting liknande. Så jag har alltid haft väldigt stark känsla och kärlek till mitt folk och mitt land, alltså Israel. Och det, jag berättar lite mer om det sen, tänkte jag. Men det är väl det jag kan säga om Ulf som 19-åring. Ja, just det. Om jag vänder mig till dig, Göran. Det var ju viktigt att det skulle ju vara ett judiskt liv. Var jag än valde att leva det, så var det ju viktigt att det skulle bli ett judiskt liv. Därför att den här, på judiska gravstenar så står det längst ner fem bokstäver, så står det att den här personen var en del av en lång kedja. Mm. Och det är ju det vi ofta säger, att kedjan får inte brista. Och det finns ju talesätt om det, att en kedja är inte starkare än den svagaste länken. Alltså kedjan måste fortsätta. Nya länkar ska fogas till den. Och det har alltid varit viktigt för mig. På något sätt, Göran, har ju du blivit införlivad i det judiska trädet också. Men du började ju tidigt att engagera dig. Du fick ju möjlighet att följa med den kände förkunnaren Hilding Fagerberg på din första resa till Israel. Och du nämnde här på förmiddagen, när du predikade så fint, om att du hade lett 150 resor. Har du något grepp om hur många resenärer du har haft med dig till Israel? Ja, jag skulle tro att som jag då har haft med mig är väl kanske runt 10 000. Mm. Men sen när vi började då Duveskogs reseservice så hjälpte vi ju många andra kyrkor och pastorer. Mm. Så jag skulle tro att vi har medverkat till att kanske 25 000 människor har kommit till Israel. Mm. Vad har detta betytt för dig själv, och vad tror du det har betytt för dem som följer med? Nej, men det var ju så, om man tänker då 18 år gammal och hur det startade upp när man närmar sig vuxen ålder, så var det ju så att jag hade ju blivit döpt i den helige ande, som vi säger, när jag var 15 år gammal. Och då kände jag ju en väldigt tydlig kallelse i mitt liv, att jag skulle ägna mitt liv åt att predika evangelium. Och just det, även om vi växte upp i en Israelvänlig familj, pappa åkte till Israel och vi växte upp i en kyrka där det ibland lyftes fram, men för mig var inte det en stor fråga. Det var nog som en del pastorer jag hört idag, så är det lite icke-fråga. Mm. Utan jag tänkte, jag vill ut i världen predika evangelium, det här är min kallelse. Men 1976, då var jag 21 år gammal, och då inbjöd Hilding Fagerberg mig att följa med till Israel. Och det hände någonting i mitt hjärta, det skapades ett väldigt starkt intresse för Israel. Så var jag med honom 76, 77, 78 och fick på något sätt Israel i mitt hjärta. Och då kände jag att det här vill jag fortsätta med. Jag ska ta folk till Israel. Och det har jag gjort då sedan 1976. Det har inte varit ett år som jag inte har besökt Israel. Även pandemiåren hade jag möjlighet att ta grupper när det gavs möjlighet. Och det jag tror hände med mig, och som hände med många, som jag tyckte Isak och Alicia också belyste idag, det är att det händer någonting med den när man är i Israel. Många som har varit med oss har startat Israelgrupper. Väldigt många säger de har fått en ny bibel. De läser den med större intresse. Så det har blivit ett engagemang för Israel utan att man har bett om det när man har besökt Israel.
Jag vet att du ibland när du ska ut på de här resorna, du har varit lite sliten och trött, men så fort du landar i Jerusalem så är det så du får ny kraft och ny styrka. Ja, jag brukar säga det att det är alltid både lite tråkigt och jobbigt att packa resväskan. Mm. Säga hej då till Karin. Mm. Nu har väl hon varit med mig kanske på 40 resor. Mm. Men så många resor när vi har kramat om varandra och sagt hej då. Och jag menar, och så sätter jag mig på tåget ner till Arlanda. Det är ingen höjdare. Mm. Och sen står jag där och väntar på flygplatsen. Men precis som du säger, alltså när jag landar i Israel, mm. kommer fram till den här passkontrollen, mm. är ihop med min grupp där, mm. då är det som jag får en adrenalinkick. All trötthet försvinner. Och jag känner liksom en enorm entusiasm att få ta mig an den här gruppen och visa dem detta fantastiska land. Och sen har du ju lovat din fru att du ska alltid komma tillbaka. Ja, just det. Jag fick ju faktiskt ett profetiskt budskap vid det tillfället när jag var i Gävle. Mm. Det var en kvinna som kom fram. Och nu bygger jag inte mitt liv på det. Men jag vill tro det och jag har det som i mitt hjärta. Och då sa hon så här: du ska komma välbehållen hem från alla dina resor. Och jag är inte rädd när jag åker till Israel. Rädd kan folk vara när de ser lite på nyheterna här, men när de kommer till Israel då känner de känner sig hemma. Det är något fantastiskt. Och nu var jag ju med om en dramatisk händelse i Afrika, mm. men jag kom välbehållen ja. Hem. Det var nära, du hade blivit kvar där. Jaha, men det är en annan historia. Ulf, jag vänder mig till dig igen här. Bibeln talar ju om Israel som förbundets folk, ett speciellt förbund med Israel. Det är ju naturligtvis en stor utmaning och ett stort ansvar. Hur skulle du vilja se på det utifrån det perspektivet att, då får man ju se utifrån det troendes perspektiv, att Israel är ett förbundets folk. Gud har slutit ett förbund med dem. Och vilket ansvar ligger då på Israel? Ja, det är ett stort ansvar och vi är ju som olydiga barn ibland kan man ju säga. Gud blir ofta besviken på oss tyvärr. De flesta judar gör nog vad de kan för att leva upp till det. Problemet med benämningen är ju att den har använts på ett väldigt antisemitiskt negativt sätt. Det vill säga när man pratar om förbundsfolket eller det utkorade eller utvalda folket. Så tänker folk, ni tror att ni är bättre än vad alla andra är, ungefär. Jag kommer ihåg när Jerzy Einhorn skulle ge ut sin första bok om sitt liv, så tyckte hans förläggare att boken skulle heta Utvald att leva. Mm. Vilket han tyckte väldigt illa om. Mm. För han knöt direkt, en vanlig människa på stan skulle kanske inte tänka sig, men han knöt direkt till detta. Mm. Ja, det kommer folk att tycka är negativt, det är som om jag gör mig bättre. Mm. Så begreppet är ganska knepigt, tror jag, även för en del judar faktiskt, för att en del inte förstår djupet i det. Egentligen är det ju väldigt enkelt. Gud kallar Abraham antar den kallelsen och blir därmed utvald, han och hans efterlevande. Abraham, Isak och Jakob, folket som växer till under ett slaveri, men behåller sin tro. Gud hör dem ropa. Lyfter folket ut ur Egypten in i Israel. Där fick ni sammanfattning av det judiska folkets historia. Ja, man måste vara pedagogisk. Eller? Ja. Så att egentligen är det ju väldigt enkelt och väldigt tydligt i Bibeln. Sen kommer då verkligheten. Mm. Hur ska vi i verkligheten förvalta det och göra det bästa av detta? Och där blir det, hos oss judar blir det upp till var och en. Mm. Alla judar vet detta. Mm. Finns det inte judar som inte vet detta? Vad sen varje enskild jude väljer att göra av detta. Där har vi liksom ingen påve som styr och ställer över oss. Utan vi måste ta vårt eget personliga ansvar. Och ansvar inom familjer för att föra detta vidare. Jag menar att vi har ett särskilt ansvar. Många judar tar ett särskilt ansvar för både sitt liv och sitt samhälle och så vidare. Jag tror att många, att jag som svensk jude bryr mig väldigt, väldigt mycket om det här landet till exempel. Och är extremt beklämd över alla skjutningar och droger och ungdomskriminalitet. Det är fruktansvärt. Mm. Finns det någonting jag kan göra för att göra någonting bättre, där vill jag göra det. Mm. Och det är ingen motsättning att älska mitt folk
Israel och mitt land Israel. Ingen motsättning i det. Jag tror att många, och tittar man även, om vi lyfter blicken lite grann och tittar, vad väljer judar att göra? Vad jobbar judar med? Och hur lever de sina liv? Och vad gör de? Så ser man att väldigt många jobbar inom någon form av förbättringsverksamhet. Mm. Vare sig det handlar om att vara lärare, sjuksköterskor, läkare, ingenjörer, hjälparbetare. Judar ger mer än genomsnittet till välgörande ändamål. Har det visat sig i USA till exempel. Mycket mer. Och då är det inte bara till judiska ändamål eller för att hjälpa Israel, utan allmännyttiga ändamål. Jag var i Washington nu för att följde min dotter dit som ska studera. Överallt är det ju folk som har donerat till någonting. Mm. Det är bibliotek och det är kulturcenter. Det är judiska namn överallt. Mm. Överallt. Och det handlar inte om judiska bibliotek eller judiska byggnader eller vad det är. Judiska familjer väljer att donera till det som gör världen lite bättre. Jag ska inte göra judar till änglar. Vi vet alla att det inte är så. Men jag menar att det precis. Man skulle kunna säga också att på något sätt så världen inser att det är något speciellt med det judiska folket, för man sätter högre krav på Israel. Man ser de allra flesta resolutioner, det är mot Israel. Och man kan vara tyst om andra gör samma sak eller liknande saker händer. Men händer det i Israel, då reagerar världen. Det kan vi ha en lång psykologisk diskussion om, vad är det som gör att världen och FN gör det de gör när det handlar om Israel. Men det leder väldigt långt. Jag kan bara säga att israeler är väldigt självkritiska och judar är också väldigt självkritiska, och det tycker jag man ska kunna vara inom rimliga gränser. Man brukar ju säga, för man ställer krav på sig själva. Man säger ibland så här, ta två judar och du får tre olika åsikter. Minst. Men om vi vänder oss till dig nu, Göran, detta med Bibeln som talar om Israel som förbundets folk. Och det sätter ju också på ett speciellt sätt fokus på Israel. Vi som kristna känner ju enligt Paulus undervisning att vi är införlivade med det judiska folket. Men kristenheten har ju varit delad i sin syn på Israel, och det här med ersättningsteologin, att efter det att Jesus kom så har inte judarna den platsen. Men Paulus tar ju upp att fortfarande står förbundet fast. Hur ser du det? Ja, först då när det gäller Israel som förbundsfolk, så är det ju en del texter som kan ge lite problem. Till exempel i 5 Moseboken kapitel 30 som jag läste här på förmiddagen, där det stod då att Gud skulle plocka hem judarna från hela världen. Men då var ju det lite villkor att om du liksom hör Herren din Guds röst och gör efter alla de här buden, men då ska jag välsigna dig och ta hem dig. Och jag tror inte att judarna kan leva upp till den standard som Gud liksom beskriver. Men då tänker jag så här. Det står i Jeremia, så står det: med evig kärlek har jag älskat dig, och därför låter jag min nåd få vara över dig. Jag tror att Gud upprättar Israel inte egentligen först och främst för att de har gjort sig förtjänta utav det, utan han gör det för sin nåd. Mm. Och sen gör han det, står det i Hesekiel 36, så står det så här: inte för er skull gör jag detta, men jag gör det för mitt stora namns skull. Att Gud har en plan där judarna kommer att spela en otroligt central och viktig roll i framtiden. Och ingenting kan stoppa denna Guds plan. Så han gör det för sin nåd och han gör det för sitt stora namns skull. Och sen när det gäller ersättningsteologin så är ju det kyrkans stora dilemma. Och det är därför många judar har svårt också med det här med vad står kristendomen för. Och det var ett otroligt allvarligt misstag av kyrkan. Det var en feltolkning av bibeltexten. Och tyvärr lever det giftet kvar än i vår tid. Fastän Israel har återuppstått och judarna har återkommit från världens alla hörn. Det borde överbevisa alla dessa liberalteologer att det här är inte en slump. Det är något speciellt med judarna. Hur kunde detta ske? Och precis som du sa,
Paulus är så tydlig i Romarbrevet 11. Gud har inte förskjutit sitt folk som han en gång har utvalt. Det är väl jag skulle säga att han har adderat fler folk. Mm. Därför att vad Gud gör när han kallar Abraham, så kan man ställa sig frågan, vad är det Abraham har gjort för att förtjäna det? Mm. Har han, för du sa innan, det är inte för att judarna har förtjänat. Nej, det är inte alls. Vi har inte förtjänat det. Det finns ju en rolig historia om juden som råkar ut för det ena och för det andra. Till slut säger han till Gud, jag önskar att du hade valt någon annan någon gång. Mm. Ja, alltså... Vi har inte förtjänat, det handlar inte om att förtjäna någonting. Nej. Det handlar om att Gud har valt. Ah, Gud valde Abraham på något sätt, och vi ska inte gå in i tolkning av detta, för det finns en del sagt om det i judisk tradition. Men sen lägger han ju till, som jag ser det, genom Jesus, lägger han ju till hedningarna som han ju har lovat Abraham. Han har ju sagt till Abraham att genom dig ska alla folk bli välsignade. Samtidigt som han väljer ut just Abraham. Så att det är ju inte konstigt att fler får en välsignelse som kallar sig längre fram. Det finns ingen motsättning i det som jag ser det. Nej. Och där kan man väl säga att om nu de länder som strider mot Israel skulle istället ta händerna och arbeta tillsammans. Nu är det ju vissa positiva signaler med arabstater som sluter förbund med Israel. Att det blir till välsignelse för dem också. Alltså Israel vill ju bara ha lugn och ro. Israel är inte ute efter andra stater på något sätt. Det är de som är ute efter Israel. Ingenting skulle välsigna Israel mer än om man slapp skicka sina killar och tjejer till 2-3 års militärtjänst och slapp lägga sådana hysteriska summor på att bara försvara sig och skydda sig. Det är inget land som älskar att göra det. Och tyvärr måste Israel göra det. Och det är ju väldigt bra när du kommer till Israel att du får en adrenalinkick. För det kan man ju behöva där i passkontrollen ibland. För det kan ta sin lilla tid. Och det beror ju på den här säkerhetsaspekten som Israel måste ha hela tiden. Men israeler vill ju bara ha lugn och ro. Jag kommer ihåg när en släkting Jesus sa det att när jag bildade familj så hoppades jag att mina barn aldrig skulle behöva göra militärtjänst. Mm. Det var det jag drömde om, apropå vad judar vill med sitt liv. Och så blev det inte så. Vi kan väl säga det också, Göran, att det är viktigt för oss att betona det, att vi står för alla människors lika värde och att Jesu evangelium, det sträcker sig ju till alla. Vi ser ingen motsättning till att älska Israel, det judiska folket. Men vi älskar också det arabiska folket. Jo, men absolut, så är det ju att alltså, Gud har utvalt, när det gäller som folk, då har Gud en plan med det judiska folket som är helt unik. Mm. Och den kan ingen annan ta sig. Nej. För det är inte de som har tagit den, utan det är Gud som har kallat och utvalt. Men när det gäller församlingen, då står det också väldigt tydligt, här är inte jude eller grek. Här är inte man eller kvinna. Här är inte träl eller fri. Här är alla ett i Kristus. Så den kristna församlingen är ju tänkt att porträttera den där alla människor, oavsett ras, hör hemma och är en del av den kristna församlingen. Och där har inte juden ett företräde framför greken till exempel. Men i Guds historiska handlande med folk, där har judarna en helt unik plats och har blivit lovade att få återvända till sitt land, och dit ska Messias komma. Göran, en liten händelse, för några år sedan bjöd vi in en arabisk pastor som har en kyrka i Betlehem som vi är med och stöder, Niad Salman, och vi bjöd in en messiansk judisk pastor till Bollnäs. Du var ute och åt lunch med dem, en arabisk pastor, en judisk pastor. Berätta hur de reagerade på restaurangen. Ja, men det var ju på söndag eftermiddag, de skulle ut och äta och allt var stängt nästan. Och så kom de till strandrestaurangen i Bollnäs. Och då var det ju så att de kom dit och de kände ju igen och förstod att det var lite Mellanöstern utseende. Och då så sa den ena, jag är arab från Betlehem, heter Nihan Salman. Och jag är jude, sa den andra, från Israel och kommer från Netanya. Nej, men det är inte möjligt, sa de, att en jude och en arab kommer här och äter. För den personalen var ifrån Mellanöstern. Många var kurder, men de hade en som kom ifrån Gaza som flykting. Så vad de gör är att de ringer till den här killen ifrån Gaza och säger till honom, du måste komma hit, säger de, därför att
Det är en jud och arab som sitter och är, och de är bästa vänner. Kom hit. Så då kom ju han dit och de började ju vittna om sin tro då. Och då så sa de här, ja men vi vill ha biblar. Och då så hade de inga biblar med sig. De åkte därifrån dagen därpå, så gav de mig i uppdrag att gå till den här restaurangen med biblar dagen därför. Jag gick dit och delade ut biblar och det var fantastiskt. Och vi blir alltid så väl mottagna när vi kommer nu till strandrestaurangen i Bollnäs. Amen. Amen, vi ger en applåd för det. Panelsamtalet drar ut lite på tiden, men jag vill ha med lite grann om vår syn på Messias och hans kommande. Vi har ju, du brukar inte gilla att vi kallar det gamla testamentet, du säger vårt gemensamma. Jag tycker det låter väldigt bra. Det är trevligare så. Ska vi sluta säga gamla testamentet? Vi säger vårt gemensamma testamente. Amen. För vi delar ju 39 böcker med det judiska folket. Guds tilltal. Både till oss och till judarna. Och i gamla testamentet, nu höll jag på att säga gamla testamentet. I vårt gemensamma testamente så finns ju löftet om att Messias ska komma. Det finns ju med hela vägen. Nu har du svårt att uttala dig för alla judar, det förstår jag, deras syn på det. Men personligen, Ulf Kahn, jag kan knappt uttala mig för mig själv. Hur ser du lite, finns det verkligen någon möjlighet att Messias i kötslig gestalt enligt judisk tro, enligt din tro, kommer till jorden? Ja. Mm. På vilket sätt? Det är frågan. Det vi säger i vår tradition, det är ju att profeten Elia som fördes upp i en vagn av eld, han ska förebåda Messias ankomst. Vi tror alltså att Messias är en fysisk person av något slag. Jag är inte rabbin, men jag vet vad rabbinerna säger. Och vad rabbinerna säger är att Messias ska komma vid en tidpunkt då, och vad Messias ska medföra, rättare sagt. När Messias kommer, vad ska hända då? Alla judar ska återvända till Israel. Alla judar ska komma dit. Det ska bli fred på jorden och templet ska återuppbyggas. Det är de tre sakerna som ska hända när Messias kommer. Det är det vad rabbinerna säger. Och det är, jag tror det är där vi har kärnan. Jag vill inte trampa någon på tårna nu, men jag säger som vi tror. Att det där kärnan ligger i varför vi inte tror att Jesus var Messias. Därför att det dels var redan judarna samlade i landet. Templet fanns redan och det blev inte så att säga fred på jorden, lammet och lejonet och allt detta. Så där liksom går det emot vad rabbinerna tidigare har sagt om vad som ska hända när Messias kommer. Så det är väl som många brukar säga, det har du också hört många gånger, att när Messias kommer så får vi väl fråga honom, ursäkta, är du här första gången eller kommer du tillbaka? Så får vi se. Jag ärligt talat tycker jag inte det är så, det är inte så intressant, det är inte så viktigt för mig. Men utifrån ditt tidsperspektiv med det som händer i världen idag, hur långt fram tror du vi är i detta? Kan det ta 1000 år till eller... Tror du att det kan vara, jag tycker nära, så illa om såna här tidsbestämningar. Ja. Maya-kalendern och när jorden ska gå under och sånt där. Jag tror inte dugg på de som kan säga exakt när någonting ska hända. Men det är inte så svårt att säga att man kan säga att saker och ting accelererar. Mm. Att det går snabbare och snabbare. Att vi, som jag sa innan, om vi nu lever i en tid där Israel verkligen har återuppstått och judar faktiskt återvänder efter att ha skingrats. Precis som det har sagts ska ske. Mm. När vi nu återvänder och landet finns, då är det ju en speciell tid och det går väldigt fort. Sen har vi som människor ibland inte riktigt tålamod. Alltså vi lever ju inte jättelånga liv om vi tittar på mänsklighetens historia. Och Israel är i år 75 år. Det är inte jättemycket om man tittar på hur gammalt är Sverige, hur gamla är olika länder. Det är inte jättegammalt, va? Men det är klart att vi är man troende och ser på Israel som vi gör, då är det klart att vi vill att saker ska hända snabbt. Mm. Visst vill vi det. Det är väl ingen som vill vänta på något man vet är gott. Det vill ingen människa göra. Men jag tror inte man kan sätta en tid. Och ni vet vad det står, en dag i Guds ögon och så vidare. Sanningen är att vi vet inte. Och vi judar
skulle aldrig, ingen skulle våga säga någonting. Ingen rabbin skulle våga säga eller skriva en bok eller predika och säga att jag tror att inom 10 år eller inom 30 år, ingen skulle våga göra det. Utan det kan mycket väl hända att en morgon så vaknar vi och oj då, nu har det hänt något. Eller mitt i natten eller någonting. Ingen vet. Och det är därför det judiska perspektivet på hur vi lever våra liv, det handlar ju väldigt mycket om exakt hur vi lever våra liv. Att vi lever så mycket vi kan efter Guds vilja, att hålla hans bud, att utöva det som är vår tradition. Och det finns till och med en judisk tradition som säger att, jag ska inte säga att det är en tradition, men ett talesätt. Messias kommer den dagen alla judar håller sabbaten. Alltså det är ett sätt att säga att vi vet inte, men att det krävs någonting extraordinärt. Och när det inträffar, det vet vi inte. Men jag tror vi har en gemensam tro på Messias, att Messias ska komma. Sen tror inte vi att det är Jesus som är återvänder då, utan vi tror att Messias kommer bara en gång till jorden. Och att det vem... Men det ska också medföra frid, fred. Ja. Vapen ska smidas om. Mm. Och de flesta judar har den förhoppningen, om man är troende. Ja. Och framtidshoppet, Messias komma. Ja. Nu vänder jag mig till dig, Göran. Du har ju inte riktigt samma syn som Ulf där. Utan där skiljer vi oss åt. Som du säger, vi får fråga honom. Kom, är det samma person? Göran, du predikade på förmiddagen här om att vi förmodligen är väldigt nära det vi kallar uppbrottet. Det accelererar i vår värld, det är vi överens om. Och saker och ting kan hända väldigt snabbt. Hur långt fram ser du detta att också det judiska folket ska inse och se att Jesus Kristus ändå var deras Messias? Mm. Jag ska svara på det, men först vill jag säga också att det är otroligt roligt för mig att sitta här tillsammans med Ulf Kahn, David som moderator. Jag har ju känt Ulf Kahn ända sedan 90-talet och jag ser honom som en av de främsta brobyggarna ifrån den judiska folkgruppen i Sverige. Och det är en ära för oss på den här Israelkonferensen att få Ulf Kahn som jude med oss här på plattformen. Vi är mycket goda vänner rent privat. Vi har också jobbat tillsammans i Israel. Och han har också förärat mig på den israeliska ambassaden några fina diplom som jag är väldigt, väldigt ödmjukt tacksam för. När det gäller den här tanken med Messias tycker jag det var jättespännande. Han nämnde tre saker. Och Ulf, de här tre sakerna du nämnde, tror vi kommer att ske i samband med Messias återkomst. Vi tror att templet kommer att byggas på något sätt. Och vi tror att alla judar ska hem till Israel. Hesekiel 39 säger det. Och vi tror att det ska bli fred på jorden. Så det är ju fantastiskt. Sen är det så att Sakaja 12, det är ett oerhört spännande kapitel. Och det berättar ju precis hur det ska vara i den tiden när Messias kommer. Och jag tror alltså, precis som jag talade här idag, att vi kan vara väldigt nära. Och där står det ju att Jerusalem ska vara en lyftesten för alla folk. Alltså FN, världen, grannländerna, Jerusalem kommer att stå i fokus. Det gör den idag. Det är ju ingen profetia som ligger 100 år i framtiden. Idag är Jerusalem den där lyftestenen för alla nationer som det står i Sakaja 12 att det ska vara. Och som kommer att lösa ut att världens nationer går emot Jerusalem. Men det står någonting oerhört spännande i den 10:e versen i det. Och vi hade en rabbin på besök vid ett tillfälle på en av våra Israelresor. Och vi var i Jerusalem och vi hade inbjudit honom att berätta om judendomen. Och sen skulle vi få ställa frågor till honom. Och det kom upp frågor precis som du sa här. Varför tror du inte att Jesus var Messias? Och han svarade ungefär som dig. Att vi tyckte inte att han uppfyllde de förväntningar som vi hade. Och det var ett jättefint samtal. Men så hade jag en fråga på lur till honom. Och det var denna frågan. Men så, du som rabbin, hur förklarar du Sakaja 12 och 10? Och jag tänkte då,
att han skulle be mig läsa upp den versen. Men han kunde den direkt utantill. Så han bad inte om någon uppläsning. Men han blev tyst. Det lägrades en sån där spännande tystnad. Vad ska han säga? Sakaja 12 och 10. Och efter det att han har varit tyst en stund så tittar han ut på gruppen. Och så tittar han på mig. Och så sa han så här. Jag vet inte, sa han. Kanske är det som du tror, sa han till mig. Och då är det så att i Sakaja 12 och 10 så säger Gud till Israels folk. Och de ska se upp till mig som de har genomborrat. Och de ska hålla dödsklagan som efter den enda sonen. Och i den kristna kontexten är ju detta en oerhörd beskrivning på Jesus. Och rabbinen sa, jag vet inte, kanske är det som du tror. Så den dagen så tror jag, om du och jag träffas, vi kommer att ta varandras händer. Vi kommer att dansa runt och vi kommer att säga, men halleluja! Fantastiskt, ja. Amen! Amen. Vi ska gå in för landning. Jag ska ta Israels flagga här. Vit och blå. Den här flaggan betyder mycket för dig också, Ulf. Jag vet inte om du brukar gå och vifta med den på Stockholms gator. Varje dag. Det kanske skulle behövas. Nere på Sergels torg att de lyfter fram den här. Den bär Davidsstjärnan. Det är många som inte riktigt förstår och vet vad Davidsstjärnan riktigt står för. Hur länge har det varit egentligen symbolen för Israel? Så den är ju inte så gammal som de andra symbolerna. Vi har Juda lejon och vi har den sjuarmade ljusstaken med menoran. Den är mer en medeltida symbol faktiskt. Det är inte omnämnd i Bibeln, utan där talar man om Davids sköld och inte om Davidsstjärnan. Så den är lite senare. Men den kom ju att bli en väldigt viktig judisk symbol, och den var också långt före Israels bildande. Alltså när Herzl börjar skissa på en judisk stat så är han ju inte bara runt och träffa världsledare och sådär. Han börjar naturligtvis planera hur flaggan ska se ut också, för det är väldigt viktigt. Det fanns olika utkast, kan man säga. Det fanns ett utkast med en stjärna i mitten och 12 stjärnor runt omkring. Det kanske hade påminnt för mycket om EU-flaggan idag. Det kanske inte är så väldigt bra då. Men ni förstår ju tanken med 12 som en väldigt stark symbolik. Med de 12 stammarna och allt detta. Men man landade till slut i stjärnan. Och det här är ju den judiska bönesjalens blå färg. Den ska egentligen vara lite mörkare blå. Landet mellan floderna. Nej, men det är en stark judisk symbol. Och idag är det ju den vanligaste judiska symbolen. En vanlig svensk, så att säga. Inte ni då, men en vanlig svensk. Skulle kanske inte förstå vad Juda lejon är. Och det är ju staden Jerusalems emblem. Har ju de Juda lejon. Och menoran är ju emblemet. Som vi har 3 kronor i Sverige. Så har man menoran i Israel. Så de har viktiga symboliska betydelser. Men det har kommit att bli den som alla känner till. Den här stjärnan har ju på något väldigt speciellt sätt identifierats med judar. Mm. Inte minst under andra världskriget när man fick den i sitt pass. Mm. Man fick den på sig och det gjorde att de förpassades till andra klassens medborgare. Mm. Men ändå väljer judarna att vara väldigt stolt över den. Men det säger ju allt. Ja. Jag tänkte säga det senare, jag ska säga några ord. Men jag kan säga det nu istället att Det var ju förstås när Israel grundas några år efter förintelsen, då hade man ju den här diskussionen, för man hade ju ingen flagga än. Den sionistiska rörelsen som det kallades för fanns och hade skapat Hatikva redan som nationalsång och hade ett förslag till flagga. Men jag tycker att det är något så otroligt starkt i att välja detta. Man pratar ibland om att erövra eller återerövra sina symboler. Och om Davidsstjärnan, när min mamma tvingades bära den på sina kläder under förintelsen, då handlade det ju om lidande, om slaveri, om hat, att vara mindre värd eller inte värd någonting, och om död.
Det var det den stjärnan skulle betyda. Det var det nazisterna liksom klätade på oss då i gult. Och då tycker jag det är ofantligt starkt att säga att det bryr vi oss inte om. Utan vi tar tillbaka detta. Det här är vår stolta, starka symbol. Det här är liv, inte död. Det är på nytt födelse. Det är hopp och det är framtid. Det är raka motsatsen till det nazisterna ville kläta på oss. Vi gör nazisternas definition av vad vi är till en parentes. Och säger att det är det här som gäller. Inte det de gjorde. Så jag tycker det kunde inte blivit en bättre symbol för att visa vilka vi är och vad Israel är för en stat. Det, för det är precis det Israel är. Det är liv och hopp och framtid. Det är precis det det är. Men idag är det viss far att bära det här, den här symbolen i Sverige, tyvärr. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Jag ser, du har ingen sån, va? Eller? Jag har den, men jag vill inte vara för uppknäppt. Det är inte så trevligt. Men i Malmö, det syns ibland och inte ibland. I Malmö kanske man inte gärna går och visar den för tydligt. Det är inte bara Malmö. Det finns många delar av landet där det kan vara mindre lämpligt att bära. Och du har ju vissa människor som säger, men det är inte farligt att vara jude, för att det händer ju aldrig någonting. Vi läser ju aldrig någonting. Nej, men det beror på att om jag är ute och går och inte min davidsstjärna syns, då kan ju jag vara lite vad som helst. Jag vet inte om folk skulle säga att jag var jude. Jag skulle väl lika gärna kunna vara kurd eller arab eller turk. Eller jag vet inte vad folk skulle tro. De skulle inte tro att jag var jude om jag inte hade en kippa på huvudet. Förstås. Och därför har ju inte judar kippa på huvudet. Och har de kippa på huvudet så har de kanske en keps över. Eller någonting. Så att det inte syns att de har kippa på huvudet. Jag tycker vi avslutar den här paneldebatten genom att vi står upp nu. Och så har vi flaggan här. Och så förenas vi i en gemensam bön. För Israel, för det judiska folket, för de löften Gud har gett oss i vårt gemensamma testamente och det vi tror på också i vårt nya testamente. Göran, vill du be välsignelsens bön? Himmelske Fader, vi tackar dig för denna underbara stund som vi har fått ha här. Att tillsammans med vår judiske vän som av födseln är en Abrahams son. Att vi har fått samtalat om dessa spännande saker utifrån Bibeln, utifrån historien. Vi välsignar Israel, och när vi har Israels flagga lyfter vi upp detta landet som kallas Guds land, som är Bibelns land och som är det judiska folkets land. Och vi ber om beskydd vid dess gränser, och vi välsignar Israels folk. Och vi ber för de judar som finns i Sverige idag att du ska beskydda och välsigna dem, Herre. Och vi tackar dig att vi får lägga vår framtid och våra liv i dina händer. Och att vi ska få leva dem på ett sätt så att vi kan få till hjälp och välsignelse för andra. Detta så ber vi om, och vi ber ut Arons välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. Amen. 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 Amen.